Ja, mitt namn är Jan Sköld och jag bor i Sävsjö här i Småland. Och sen 12 år tillbaka så åker jag på fria kallelser i olika kristna sammanhang och har på mitt hjärta att Guds folk ska komma in i det som Gud har kallat till. Att använda gåvorna, att vittna, så att människor tar emot Jesus och blir frälsta. Och så håller jag på också lite grann med det profetiska och bibelundervisning på olika sätt. Håller på med i åtskilliga år. Och du som är med här och ser på det här programmet så ska du veta att Jesus älskar dig och att det, och du behöver också kanske överlåta ditt liv i Jesu händer. Och det innebär att du blir räddad undan mörkret och undan att gå evigt förlorad. Och därför är det viktigt med vem Jesus är och att du får ta emot honom och bli fylld med den heliga ande. Och det kan du göra, att be att Jesus kommer in i ditt liv. Det kan du göra nu. Säg så här: jag ber att Jesus kom in i mitt liv. Jag vill vara att du ska vara min Herre. Kom helige ande och hjälp mig med detta. I Jesu namn. Amen. Ja, Herre, vi bara prisa och tacka dig, du som är kungarnas kung och herrarnas herre. Jesus, det är du som sitter på tronen, det är du som har all makt i himlen och på jorden. Vi tackar och prisar dig för detta nu, Herre. Vi ber att vi ska få vakna upp i den tid som här, denna förvirrade tid på alla möjliga sätt. Att vi får vakna upp och hålla fokus på dig, Jesus, och ingenting annat. Tackar och prisar för dig och öppna våra hjärtan för ditt ord så att det får slå rot i det eviga livet. I Jesu namn. Amen. Jag tänkte vi skulle gå till andra krönikeboken. Det 20:e kapitlet. Om hur Josafat, det blev krig, och det är ju så att om man läser Bibeln, Gamla testamentet, så var det ju krig. Det var mer det var krig än fred. Och ni vet att det har sina orsaker, de här sakerna. Det är inte bara så att nu blir det krig på måfå, utan det finns bakomliggande orsaker till saker och ting. Och så är det idag också, va? Och då tänker jag inte bara krig i fysisk mening, utan krig i andlig mening. Som vi nu befinner oss i. Vi befinner oss i ett andligt krig. Och det, hur länge kommer det att bestå? Ja, till Jesus kommer åter. Så är det. Du kanske tror att leva som kristen, då lever man i lugn, frid och man har det så bra på det sättet, andligt sätt. Och det blir bara bättre och bättre. Jag ska säga att det är precis tvärtom. Du befinner dig i ett krig och när du blir frälst så är det så att du kommer inte ner till en liten optimistjolle i bergslagsskogarna där jag kommer ifrån. Och så kan du segla runt där i lugn och fri. Nej, du går ner till en stor hamn och där ligger ett örlogsfartyg. Jesus amiralen och säger: välkommen ombord mitt barn, nu börjar kriget. Så är det kristna livet. Tror du inte på mig så, det spelar ingen roll, det är så i alla fall. Så var det med det, finns inga MBL-förhandlingar om sånt här, va? Så är det. Nu var det så här, att det står så här: sedan kom Moabs barn och Ammons barn och tillsammans med den andra ammoniter för att strida mot Josafat som var kung i Juda. Och det intressanta är att Moab och Ammon, de är egentligen släkt med judiska folket, va? De var alltså härstammare från Lot. Från början. Och det började ju med en skandal. Hans döttrar hade samlag med Lot för att det skulle få, folket skulle fortsätta. Så bara utifrån detta så är det alltså, det finns en sorts förbannelse över saker och ting. Va? Redan där, han som var släkt med Abraham. Va? Och de här folken, de låg i strid, oftast med Israel, gång på gång med det judiska folket. Va? Varför gör de det? Jo, finns det andliga orsaker bakom det här? Det är inte först och främst fysiska orsaker. Utan det finns andliga orsaker. Och det är att Ammons och Moabs barn, de tillber avgudar. De tillhör demoner.
Och det gjorde alla folken runt omkring Israel. Filisterna gjorde det. Ammon och Moab gjorde det. Och det här, när de kommer och ska anfalla Israel, så är det egentligen ett anfall också mot Israels Gud. Och det här är, och därför är det här så enormt intressant att se vad som händer här. För jag tror att det här har vi någonting att lära oss i dessa dagar när vi befinner oss nu i det andliga kriget. Man kom och berättade detta för Josafat och sa: en stor skara kommer mot dig från landet på andra sidan hav, från Aram. Och det är det här, sa, det vill säga en gedde, och det är vid Döda havet idag, va? Då greps Josafat av fruktan och beslöt sig, vad beslöt? Att rådfråga Herren, va? Och han utlyste en fasta över Juda. Alltså, det var detta. Nu var läget så katastrofalt. Så varför det? Jo, därför att de tänkte inta landet. Och nu är det så här, förstår ni, att det är, när man intar ett land på den tiden, om ni minns när Saul dödades, som var kung i Israel, va? Vad gjorde filisterna? De hängde upp hans kvarlevor i deras avgudatempel. Varför gjorde de det? Jo, för att deras gud har besegrat Israels gud. Det är bakom riddarens handlingar. Och det gjorde David så upprörd. Och det var därför hans upprördhet kom. Varför det? Jo, det var inte bara att Saul, Herrens moder, hade dödats och hans kära vän Jonathan. Utan det var detta att hedningarnas Gud triumferade över Israel. Han, denna mäktige Gud. När de firade och la in Sauls kvarlever i sin avgudatempel för att prisa sina demoner och avgudar. Va? Det är bakgrunden också till det här. Va? För att om Ammon och Moab intar Israel, vad händer då? Jo, då är det deras avgudar som tillbes, och de är starkare än Israels gud. Va? Det är så de tänker i Moab och Ammon. Va? Det är svårt att förstå det här, vi som lever nu på 2000-talet, va? Att det här har också andliga dimensioner hela tiden. Men då ska jag berätta för er, hur ser det ut i Sverige? Ha? När det är yoga långt in i församlingshemmet, man har tagit in demoner. Ha? Man håller på med mindfulness och man tillber, man säger Jesus är en av frälsarna, men det finns många andra frälsare. När man säger så, då inbjuder man avgudarna, och det innebär till slut att vadå? Jo, att Jesus som har all makt i himlen och på, han blir avsatt. Det är det vi befinner oss nu i Sverige. Vi befinner oss där. Men är vi upprörda över det? Ja, en del. Det hör jag. Men de flesta är inte upprörda bland Sveriges kristna. De är inte upprörda. Att vadå? Jo, att avgudarna har intagit, försöker inta Sverige. Och man ser inte på ett andligt sätt. Man säger, ja men de har sin religion där och de har sin religion där. Och de är här, ta islam till exempel. Det bara ökar inflytande i Sverige av islams chefsdemon. Va? Vad gör de kristna? Ja, de har ju sett. Vet, så skulle aldrig David reagera när filisterna kom och intog. Utan det blev krig. Men vad gör vi, många kristna i Sverige? Vi gör fred med ondskans andemakter. Det är vad som sker just nu. Kan det sluta väl? Nej, det gör inte det. Och därför måste vi mobilisera oss. Andligt sett, i bön. Och vi måste ropa till Herren i desperation. Du måste ingripa så att avgudarna besegras. Så att du återigen sitter på tron i det här landet som du gjorde i fordom. Och att korset på flaggan blir en verklighet för detta folk i detta land. Det är dit han vill föra alltihopa. Men då måste vi också gå in i detta krig. Det är intressant vad som sker. Tänk på USA, va? De har gjort en undersökning nu bland unga människor.
och bland kristna alltså. Och de säger detta, nej, men vi kan inte gå ut och evangelisera. För då kan ju människor känna bli stötta. Ja, det blir de. Jag vet, jag har mött många som har blivit stötta. Då säger många, men du var inte särskilt vänlig. Nej, jag har inte fått den gåvan, men jag vet om Jesus. Jag kan presentera Jesus för människor, va? En del blir stötta, de går därifrån. Men en del tar emot Jesus också, va? Det har alltid varit en skiljelinje. I alla tider har det alltid varit en skiljelinje. Den rike ynglingen gick också från Jesus. En mörk uppsyn. Fariserna gick ifrån också. Var inte Jesus tillräckligt vänlig? Nej, men han var Guds son och han presenterade sanningen. Han presenterade sanningen. Och då smäller det. Då smäller det, vet du. Då blir det så, alltid vi för eller också vi emot. Det blir ingen lätt och ett svensk lagom mentalitet, va? Ja, och han utlyste fast över hela Juda. Och Juda samlas söka hjälp hos Herren. Och från alla Judas där kommer för att söka Herren. Josef trädde fram med judamän och Jerusalems församling Herren så framför den nya förgår. Så det kom en sån nöd över folket. Va? Vem var det som gjorde det? Det var Herren som gjorde den nöden. Det var inte Josef, han kan inte göra det. Kan inte jag heller eller någon annan. Men det är Herrens. Herren kom och gjorde nöd hos folk som sökte Herrens hjälp. De fastade. För vad då? För man var utsatt för livsfara. Dels att man blir angripen av Moab och Ammon. Men också andligt sett en katastrof. Om det skulle bli så. Det är ibland så vet man att jag har åkt runt mycket i Sverige de senaste åren. Så kom man till ställen, va? Gamla bönhus, ja då bor det häxor där. Som håller på med, alltså med och spår människor. Men vad är det som har hänt? En spådomsande har flyttat in i bönhusen. Va? När Paulus mötte det så drevs den ut den här flickan i Apostlagärningarna 16:16. Men här har de inte kommit in i bönhuset. Vad beror det på? Det är församlingen har somnat av. Ja, avsomnat. Ja, vi blev så få. Så vi sålde det. Så kom det en häxor in istället. Man ska ha sökt Herren. Man ska ha sökt Herren som Josafat gör. Det är det vi måste göra. Vi måste söka Herren som Josafat gjorde. Och varför säger du måste ingripa. Vi fixar inte det här själva. Alltså. Det går inte. Han sa det. Herre, våra fäders Gud, är inte du Gud i himlen och den som råder över alla hedna folkens riken? I din hand är kraft och makt och det finns ingen kan stå dig emot. Det här är att upphöja Herren som Josef att göra. Det finns ingen kan stå dig emot. Så det där är lögn att deras avgudar skulle vara starkare än vad du är. Det han menar också. Va? Utan du har all makt i himlen på jorden. Det är du som har hand om alltihopa. Det finns ingenting kan hända om inte du tillåter detta. Va? Det här är en hög bekännelse till Herren. Det är den bekännelsen vi ska ha, du och jag. Det är församlingens bekännelse till honom. Var det inte du, vår Gud, som förvrev detta lands invånare för ditt folk Israel och gav landet åt din vän Abrahams eftergång för evig tid? De bodde där och de byggde en helgedom åt ditt namn och sa, om någon kommer över oss, svärd, straffdom eller pest eller hungersnöd, så vill vi träda fram inför detta hus och inför ditt ansikte. Och till ditt namn är i detta hus. Och vi ropar dig i djupet av vår bedrövelse och du ska höra och hjälpa. Det är det som Herren lovar, alltså lovar David. Han lovar Salomo att detta ska ske, va? På detta sätt. Om det vi kommer inför ditt ansikte, Herre. Och det är detta, va? De sju folk som fanns där, de fördrevs. För det är sämre människor än alla. Nej, men deras andlighet. De var demoniska.
Därför fördrevs de. Och Herren visste att hans eget folk var så svaga att skulle de ha varit kvar i landet, de här sju folken, då skulle Herrens folk bli avfällingar ordentligt. Därför fördrev han dem. Det var inte ett högt betyg för Herrens folk, det kan man inte säga. Det var inte ett högt betyg för det, men han visste vad som fanns i hjärtan. Därför skulle de sju folken fördrivas så att de kom in i det utlovade landet, så att de skulle tillbe Herren Gud och ingen annan. Sen vet ju vi som har läst de här böckerna att det blev inte så i alla fall, utan stora delar av folket avföll gång på gång. Så var det. Vi har en liknande situation bland Sveriges kristna idag. Gång på det. Alltså det är det här avfallet som bara fortsätter. Vad är det för avfall? Ja, man har inte fokus på Herren. Man tillber inte honom. Man ärar inte honom. Det var som Holger sa här. Ska ställas inför Kristi domstol. Vadå? Ja, hur har vi ärat här? Hur har vi levat? Har vi förvaltat det som han har gett oss? Det handlar om det. Och det är då man ser sitt eget hjärta. Åh, vad mycket nåd man behöver. Hur mycket nåd man behöver från Jesus Kristus, hans korsuppståndelse, försoningen, hans blod. Det är det man behöver mer än någonsin. Man ser sitt eget hjärta och man börjar där. Du behöver inte titta så mycket på de andra. Det räcker med sig själv. Så ser man att man behöver Jesus, och det behöver varenda människa. Se nu hur Ammons barn och Moab och folket i Seirs bergsby, det var deras område, inte tillät Israel gå igenom när det kom från Egyptens land, utan det tog en omväg för dem och förgjorde dem inte. Observera, Herren tillät inte Israel när det gäller Moab och Ammon, utan de fick gå alltså runt de här folken. För Herren angrep dem inte då. Men nu fick de visa sitt rätta ansikte alltså. Det är det som sker nu. Nu får Moab och Ammon visa sitt rätta ansikte alltså. De andas modlust mot Herrens utvalda folk. Och då ska jag berätta en sak för dig. Ondskans andemakter, andefurstarna, de andas modlust mot oss som är Kristus lärjungar och som är frälsta och som är fyllda av den heliga ande. Men ni vet att han som bor i oss, han är större än den som är i världen, va? Men ni ska veta att det är krig. Vi utsätts för detta hela tiden. Ifrågasätt av de falska religiösa. Håller på oavbrutet och säger detta. Ni ska inte göra så här. Jag har hört till leda om detta genom åren. Jag har fått sår i öronen. Varför det? Berätta att kom fram. Ja, men Jan, ta det lugnt. Du är ju fanatiker. Du är ju galen. Va? Så jag har fått ont i öronen. Men nu har de blivit helade. Nu går det in och ut här. Nej, men förstår ni? Det är för att ta det lugnt nu. Ta det lugnt. Vem tackar dig för att du håller på sig? Då säger jag det. Jag vill inte ha något tack för det. Utan det handlar om sanningen. Det är Jesus är sanningen. Och Jesus säger sanningen ska göra er fria. Johannes 8 kapitel. Sanningen ska göra för er. Säg till fariséerna och skriftlärare. Va? Sanningen. Men det säger till oss också. Det är sanningen som ska göra oss fria. Det är inte myspyset och de tända ljusen. Och att vi sitter på ett speciellt sätt när vi ber, det är oss inte fria. Blir vi religiösa? Det är så mycket tokiga traditioner även inom protestantiska kyrkorna, va, och församlingar som är där. Det blir förbön, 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 förbön. Men sök Herren! Sök Herren! Måste fyllas av den heliga ande, heliga andes kraft. Vet du, det är det som, jag kan ingenting i mig själv, men i den heliga ande så förmår jag allt. Säger Guds ord. Jag ser det lönar oss. Det kommer för att driva oss ut från din besittning. Observera. Det är inte folkets besittning i Israel. Landet. Det är Herrens besittning. Och det är det Josafat säger åt Herre. De kommer för att driva oss bort från din besittning. Säger han rakt till Herren.
Det är din besittning det här. Det är inte våran. Vi är här som gäster och främlingar, säger David. Så är det, va? Men det är din besittning det här. De kom för att driva bort och fråga, vad ska du göra med ditt heliga namn då? Ha? Så det är ju utmanande bön det här, som Josef att ge. Men får vi be sig? Ja, det får vi. För vi är hans barn. Han har gett oss detta. Ibland så ber vi på ett sätt som man undrar, hur ska det bli något bönesvar? Varför det? Vi ber, tack Gud för det här. Om du har tid över kan du väl ingripa. Och tänk på Alfreds hund som mår dåligt. Men vad är det för böner? Vad är det för? Det är tjafs. Det står så här i Jakobs brev. Ni ber illa, därför får du ingenting. Nej. Varför? Vad är det som man ber illa? Ja, men vi ser inte att vi har en helig och rättfärdig Gud och göra den här smäktige Gud. Vi får komma och ropa till honom, precis som Josef här. Ska du se, det här är din församling, herre. Du måste ingripa. Vi är taffliga, vi är svaga, vi vet inte vad vi ska göra. Men det är ditt namn. Tänk på det och tänk på människors frälsning. Du måste ingripa. Det här är bön han längtar efter. Han längtar efter det här. För då, vad gör han då? Han ingriper. Det är då han ingriper. Skall inte du, vår Gud, hålla dom över dem? För det kommer han att göra. Han kommer att hålla dom över andefurstarna. Han kommer att hålla dom över alla demoner som har gått emot hans rike och kastat dem i helvetet. Så kommer det att bli på den yttersta dagen. Det är bara att läsa vad står i skriften, vad Jesus säger. Och det kommer att bli en fröjdefull dag när ondskan blir kastad i helvetet. Det kommer att vara en fröjdefull dag. Vi ska glädja oss och jubla. Varför det? För nu är det bara Herren och för kriget är slut. Det är någonting att se fram emot. Jag ser fram emot det. Halleluja alltså. Wow! Ser ni fram emot det? Ja, vad fint. Annars jag tror man att man kommer fel om inte folk ser fram emot det. Ja. Vi förmår ingenting mot denna skara som kommer mot oss. Vi vet inte vad vi ska göra. Utan till dig är våra ögon vända. Alltså det är hela tiden fokus på Herren. Vi förmår ingenting. Vi kan ingenting. Och nu kommer de att förgöra oss. De kommer att förgöra din besittning. Och de kommer att förgöra ditt folk. Och ditt namn blir skändat. Och de kan triumfera med sina demoner. Va? Jag ska berätta en sak för dig. Sånt här är Herren ytterst svag för. Han är ytterst svag för det här. Han kommer att ingripa. Så är det, vet du. Men nu måste vi klä av oss alla religiösa dräkter vi har på oss. Och bli sanningsenliga. Och bli det som elden brinner i oss för de ofrälsta. Och för det här landets förvandling. Så att avgudarna avslöjas och måste fly härifrån. Det är dit han vill föra sin församling. Då stod hela Juda i färd med sina barn. Så stod allihopa. Alltså, hela högen stod det. Och vet du, de väntade på att Herren skulle ingripa. Va? Att han skulle komma och ingripa. Va? Det fanns en förväntan och en längtan som man ingrepp. Om vi tar Vetlanda här. Ta den här staden. Ja, vi är där. Vi har det här. Ska han ingripa här? Ja, han kommer att ingripa. Hans namn ska bli förärat. För hans namn är nedsmutsat i den här staden. Och det är bland väckelsens folk också, va? Det är bland väckelsens folk. Väckelsens folk måste omvända sig i den här staden. Så vad då? Så att hans namn blir ärad. Och då kommer han att ingripa. För då vet han, de är på banan. De är mina barn och jag kommer att ingripa. Men direkt om väckelsens barn kommer att säga, ja men så farligt är det ju inte.
Och tänk hur det var förr. Ja, hur det var förr, men nu är den välbehagliga dagen. Och det är nu han ska ingripa. Det är inte hur han ingrep i förrgår. Det är ointressant. Det är dag som är den välbehagliga dagen. Och han väntar på sitt folk. Det har bett om väckelse. Jag har varit på så många där man ber om väckelse. Jag säger, vill ni ta väckelsens kostnad? Vad är det? Jag säljer husvagnen. Sluta med semester, för du kommer få ta hand om de människor som Herren skickar. De ofrälsta. De kommer ringa 2:30 på din dörr på natten. Och så kommer de fråga, jag bara upplever att jag ska komma hem till dig och du ska berätta om Jesus för mig. Nej, säger du, jag ligger och sover då, ja. Det går inte an. Nej, ja, men då säger Herren, då ska ni sluta be om väckelse. Det är bara att sluta. Säg så här, be så här. Herre, kom och välsigna vårt liv. Med din besök. Ja, säger Herren, då får ni lite grann så här. Men jag är inte villig i hjärtan att betala väckelsens kostnad. Det kommer in människor som är smutsiga. Fullt med tatuerade hit och dit. Va? Beter sig på ett sätt som man vet om man ska skratta eller gråta. Men de har Herren skickat. De ska ta emot den heliga ande. Och de ska bli frälsta och bli upprättade i Jesus. Kanske vi pastorer. Med det utseende. Så att de kan nå andra. Va? Så här kommer det att gå till. Jag har sett det här i en bild från Herren. När väckelsen kommer. Det kommer att bli så stökigt. Det är det som är igenkänningstecken på väckelse. Att det är stökigt. Det är inte att det är, allting är i stor agenda. Där allting är punkt 3 och 4, 5, 6, 7. Utan det är totalt. Det är nästan kaos. Och människor kommer. Ja, vi vill höra om Jesus. Ja, men vi förstår. Det går inte nu. Jag har min lediga dag. Ja, men det går inte att hålla på så alltså. Ska du sluta be om väckelse? Låt bli det. Får du vara fri. Men du kommer att missa den fantastiska segern också. Så är det. Eller först ställa in Thailandsresan. Om du ska åka dit. Eller vad du håller på med. Vet, det här kommer att kosta massor. Är det värt detta? Ja, därför att skörden handlar om att det ska bli fullt i himlen. Och att i helvetet inte ska bli så många där. Brinner du för detta? Va? Det är det det handlar om. Det finns en evighet, vet du. Det är en stora del att även om man väcker sens folk och karismatiker, de tror inte att det finns någon helvete idag i Sverige. De har det så bra så att de säger, ja, men om det finns, inte kommer någon dit här, så hemskt kan ju inte Gud vara. Men vet du, tar man inte hans ord på allvar. Man tar inte ordet på allvar överhuvudtaget. Det är Jesus som säger det i alla fyra evangelier. Så är det han som talar om detta. Paulus talar mindre om det än vad Jesus gör. Det är intressant. Alla fyra evangelier så talar Jesus att det finns ett dubbel utgång. Det finns ett himmel och det finns ett helvete. Det finns ett evigt liv och ett evigt straff. Det talar Herren. Det är Jesus som är kärleken och sanningen som säger detta. Det är jag som har hittat på det här. Det var en som sa åt mig, en hög kyrklig dignitär. Han sa, Jan, är du arg på någon? Nej, så det är jag inte, men det är faktiskt så att det här är sanningen. Och det måste man förhålla sig till. Det här är sanningen som Jesus säger. Så att det är intressant det där man kan säga att det skulle vara arg på någon. Därför att jag talar om himmel och helvete. Det handlar inte om det. Det handlar om vad Jesus säger. Och vad händer nu? Då kom Herrens ande mitt i församlingen över hos son till Zakaria och Benaja, son till Erik, son till Mattaina och så Affels söner. Och han sa, lyssna ni alla av Juda och ni Jerusalem, sinvåran och konung Josef, så säger Herren till er, frukta inte och var inte förskräckta. Och det är vad han säger till er, frukta inte och var inte förskräckta. Varför det? Jo, för Herrens ande är här. Herrens ande bor ju. Behöver inte frukta. Och där kärleken kommer in, där går också rädslan bort.
Den Kristi kärlek får råda, där går fruktan bort. Det finns en sann fruktan och det är Guds fruktan. För Herren, Faderns, Son och Helige Ande, en sann Guds fruktan. Men människofruktan, vad innebär människofruktan? Man är rädd för människor. Varför ska man vara rädd för dem för? Vad ska man vara rädd för dem för? De är ju samma som jag. Det är ingenting att vara rädd för. Va? Nej, men så är det. Människofruktan, det gör att jag blir förlamad. Jag törs inte säga det som Herren lägger. Jag törs inte, jag måste hela tänka, vad ska de tänka där borta och vad ska de säga? Och de som har så stort inflytande, hur ska de ta det? Du vet, till slut så blir man i bunden så här, man är som ett rep. Men i Kristus är man fri. Kan man säga det som han lägger på? Man visar på att det är han som det handlar om och ingenting annat. För denna skara, att du strider inte ur utan Guds. Och det är den striden han om. Det är Guds strid. Men vi får ställa oss till förfogande och lita på att han ingriper. För han kommer att ingripa. Han kommer att ingripa. Varför det? Jo, när Guds folk har omvänt sig och bara söker honom och ärar honom, då kommer han att ingripa och förstå hur illa läget är i det här landet. Alltså. För det är katastrofalt andligt läge. Alltså. Det är som en dimridå över stora delar, även av svensk kristenhet och väckelsefolk. Gamla fästningar. Det är en dimridå. Satan har bara kommit med en dimridå över allt. Det är inte så farligt. Se hur bra vi har det. Men ni vet, vad sa Jesus för någonting till fariseerna när de frågade om deras alla böner? Då säger jag, det ska inte visa för människor, säger Jesus. Då säger han, de har fått ut sin lön. Det är otäckt, va? De har fått ut sin lön. På vilket sätt? De är aktade av människor. De har fått ut sin lön för att människor prisar upp höjde. Det var lönen. Får de någon lön av Herren? Nej, det blir ingen lön. För de har redan fått ut sin lön. Och jag vill inte höra det i mitt liv. Att jag har fått ut min lön. Utan det väntar en annan lön. Som kanske inte ges här i jordelivet. Men kommer att ges där. Va? Jag vill löpa loppet. I hela loppet alltså. Kosta vad det kostar vill. Och det här, det är ingenting skryt, det är ingenting att skryta om det här, det är ju inte klokt. Men han har kallat mig till det här, det vet jag. Jag vet det. Sen kan jag bli utkastad från vissa ställen. Och vi ska säga att det här var ju fantastiskt bra. Jag blev utkastad från ett tältmöte en gång. Mötesledaren sa åt mig att nu har du sista mötet här och nu blir det så här va, att du måste säga något positivt. Du vet, det är ju livsfarligt när man har med Jesus, han som är allsmäktig. Va? Jag vet ju att han kan ju ställa till alltihopa med sin heliga ande. Ja, så jag, det kan jag inte lova. Så jag. Det blir alltid positivt från Guds synvinkel, så jag. Men det kan bli negativt för människor. Va? Och då säger Herren åt mig, ta upp abortfrågan. Nej men så att det här är, men vad är det med det här, kommer ju bli ett bråk och stim utan liv likväl. Ja, så här, men de vill ju att det ska bli positivt. Ja, men det kommer, jo, du har lovat att säga det jag säger åt dig. Så jag tog upp det här, Johannes 8, att ett hel nation kan vara lurad av djävulen, för han är en lögnare och mördare från begynnelse. Och när man till och med kan göra så att små, alltså ofödda barn inte skulle vara barn utan någonting annat, en del av kvinnans kropp, så det är ju en lögn, sa jag rakt igenom. Och det måste vi bli befriade från. Och då var det en kvinna som reste upp och sa, du står och anklagar oss som mörderskor. Nej, sa jag, men du säger det själv. Så det blev full kalabalik. Och så var mötesledaren till mig och sa åt mig, du måste be om förlåtelse. Nej, så det gör jag inte. Jag ber inte om förlåtelse. Man kan uttrycka det på olika sätt. Så mötet tog slut. Det blev totalt stopp. Det blev ingen lovsång. Det var ingenting. Va? Så min fru var fram och bad för mig. Så vi åkte hem. Vi åkte därifrån. Herren sa åt mig, nu har du gjort ditt. Okej, så. Det är bra. Så jag blir alltid nervös när folk kommer och säger, nu måste du säga något positivt.
För då vet jag, då kan Herren ställa till, då kommer han och säga, ja, men det är det här som är positivt för mig. Va? Det här vill jag att det ska sägas. Va? Gå i morgon ner mot dem, det drar upp på Hassehöjden, det ska träffa dem på dalen framför Josefs ö. Men då ska inte ni strida, ni ska endast ställa fram och stå stilla och ni ska få se Herrens frälsning. Han är med ni från Juda och Jerusalem, frukten inte vem förskräckta, gå i morgon ut med er, för Herren är med. Och det är det som kommer, det är det som sker, va? Han kommer att strida för er. Han har besegrat djävulen på Golgata kors, halleluja! Han har besegrat, men striderna fortsätter fortfarande. För problemet med djävulen, han lever fortfarande. Så är det. Han är besegrad, men han lever fortfarande. Och därför behövs de här striderna då i bönen, i andlig krigföring, i vad heter, strategisk bön, så att det kan bli förändringar. Även i Vetland då, överallt i Sverige. Att söka Herrens ansikte. Så att han får ge instruktioner. Då böjde sig Josafat ner med ansiktet mot marken. Och alla judamän och Jerusalems invånare höll ner för Herren och tillbad Herren. Tillbad Herren alltså. Och det leviter som Mördekén och Konofer stod upp och lovade här Israels Gud med hög röst, stark röst. Tidigt följande morgon gick ut i TK-sök och när det drog ut trädde Josafat fram och sa: hör mig, ni av judar i Jerusalem, förtrösta på Herren Gud så att ni är ett säkert fäste. Lita på hans profeter så ska det gå er väl. Och det var vad man gjorde. Och då small det. Då small det, vet du. Då blev fiender besegrade. Och de här andliga fiender ska besegra. Satan ska inte få ha det sista ordet i det här landet. Han ska inte ha det sista ordet. Och vad ankommer det oss då? Det är att be och prisa Herren och söka honom i desperat bön. I desperat bön hur det ser ut i det landet och den här staden. Då kommer han att ingripa, för han står inte ut med att hans namn blir skändat och trampat på. Jesu blod blir trampat på i det här landet. Utan då måste han ingripa för sitt heliga namns skull. Och för människors frälsnings skull. Och för församlingens skull som vill ha med honom att göra. Sedan han rådgjort med folket ställde han upp sången skulle prisa Herren i helig skrud. Men drog ut framför beväpnade Herren och du skulle sjunga: tacka Herren till hans nåd varje fred. Det är intressant, de satte inte militärerna först, de ställde lovsångarna. Varför det? Ja, det är Herrens strid. Då är det viktigt att vi lovprisar och upphöjer honom. Han ska sitta i tron i vårt hjärta och i församlingens liv och så vidare. Va? Och när det sker, då ingriper han också. När alla försoning och alla bett varandra om förlåtelse i församlingarna. Och när man blir försonad och inte sitter och har något agg och förtal mot andra systrar och bröder i en församling. Då kan det bara säga stang från Herren alltså. Det är dit han vill föra. Och det här är att församlingen måste väckas upp i detta. Ja, som jag var på stället så säger jag, det är nog liknande förkunnelse. Och då säger en kvinna så här: det var bra det här du sa, för de behövde det som satt där borta. Ja, så här, det behövde väl du också, så jag. Ja. Och jag behöver det också, säger jag. Jag predikar för mig själv så får en andra tjuvlyssna. Så kan det också vara, vet ni. Och när de började sjunga och lova lät Herren ett angrepp komma bakifrån för Amos barn och folk och Sesbe. Det som hade kommit mot Juda, det blev slagna. Det var Herren som rakt på så här. Och så kommer det att bli andligt sett. När församlingen intar sin position. När församlingen gör det som Herren vill att de ska göra genom sitt ord och genom den heliga andes ledning. Så kommer det att smälla alltså. Då kommer det här. För att vi har nu, alltså tänk er själva. Alltså från alltså dagis och uppåt. Så sitter man i det här landet och undrar. Är du en pojke eller flicka? Det är ju perverst. Hur har det kunnat gått så här? Men hur har det gått så här?
Därför att stora delar av svensk kristenhet har gjort alltså frontförkortningar. Ja, men den här frågan är inte så viktig. Men den här är viktig. Och så har man gått tillbaks. Och så har det blivit som den kokta grodan. Alltså det har gått steg för steg för steg. Istället för att där foten och vi har mandat och vi har auktoritet i de här sakerna. Va? Så har man gått baklänges hela tiden. Och så har djävulen bara kommit in för det. Nu håller de på med barn och ungdomar med de här tokerierna. Och får byta kön. Det är ju koko rakt igenom alltså. Och vad säger man då? Ja, men de här frågorna, det finns, jag vet ju att ni här tar upp dem. Va? Men jag menar, på de flesta ställen tar man inte upp det här. Man tiger. Precis som det är, ja, det är normalt. Det är inte normalt, det är perverst. Det är perverst, vet du. Det är totalt perverst. Och det här sår man, det är en draksådd som sås i det uppväxande släktet i det här landet. Va? Och motsvarande, och så får man ha barnyoga och gravidyoga. Och du vet, demonisk påverkan på de som ska föda barn i det här landet. Va? Och det är klart, vad ger det för resultat? Är det blir ett motstånd mot allt vad Jesus heter. Det blir så. Det blir demoniskt. Och vad ska man göra? Man ska brytas Jesus. Det behövs en eld som brinner för Jesu heliga namn. Och för att han ska sitta på tronen i den här nationens land. Det här är en nation som har skickat missionärer runt hela världen. Det här är en nation som har haft som uppgift vadå, att vara pionjärer runt hela världen. Det här är en nation som har sänt missionärer rakt i lejonets gat i Afrika, Asien och Sydamerika. Och vad hände? Det blev väckelse på ort efter ort. De sådde, men de fick uppdraget i det här landet. Och då förstår ni, ett land, om vi tar vilket land som helst, det har aldrig varit väckelse. Det finns ju sådana länder. Vad händer där? Ja, de har ju inte avfallit. Det är för att de aldrig kom in. Men vad ska man säga om ett land som Sverige som han har skänkt så många välsignelser genom åren, väckelse på väckelse på väckelse i 150 år, och så blir det avfallet. Det är 7 gånger värre än ett land som inte haft väckelse längre. Så ser det ut. Är det hopplöst? Nej, trodde jag att det skulle vara hopplöst, då skulle jag inte vara här. Skulle jag åka hem och dra ner rullgardinen och tycka att ja, snart är det slut. Äta någon god middag så är det slut. Men det är inte så, förstår du. Det finns en eld som brinner i mig. Att det här ska vändas en sista gång. En sista gång. En sista gång innan han kommer åter. En brud som är klar att ta emot när han kommer. I Jesu Nazarens namn. En gång till kommer han. Och jag säger åt honom varje morgon, tänk på barn och ungdomar i hela landet som är så förförda, som är så förstörda. Du måste komma och ingripa och sänd människor som verkligen säger sanningarna rakt in. Som avslöjar Satans planer i det här landet. Och varför är Satan så vred mot det här landet? Därför att det var ett pionjärland som har sänt missionärer, evangelister runt hela världen. Vi har varit enormt välsignade och mycket av den välfärd vi har fått i landet, det är en produkt, det är en lön för allt det som var som människor och offrade och gjorde i det här landet. Va? Mm? Det är, men vad har vi gjort med den belöningen? Jo, vi har blivit bekväma och lata. Istället för att verkligen säga, vi delar med oss som Holger sa, vi delar med oss alltihop det här. Va? Så har vi verkligen sett på vår egen navel. Va? Vi måste väckas upp, vet du. Vi måste väckas upp. Varför det? För att Herren vill. Det är han som har varit. Och vad hände? Blev en seger. Josef, Ammon och Moabs barn blev slagna. Och så ska de här andeförstarna som regerar här landet, islams ande, falsk religiös ande, humanismens ande, perversitetens ande, allt detta. Men jag kan berätta en sak till sist här. Och det är detta, va? Varför har det blivit så perverst i det här landet? Det gäller
HBTQ-frågor, det gäller aborter, det gäller... Varför har vi blivit nästan värst i världen? Det beror på kallelsen att vara pionjärer. Och när inte vi är pionjärer på Guds vilja, då blir vi pionjärer i utförsåkning och perversitet istället. Därför att kallelsen finns kvar över det här landet. Herren drar tillbaka sin kallelse och det är ett kallelse att vara ett pionjärfolk. Men när man inte låter Guds heliga ande och Guds ord styra, då går det över. Pionjärskapet finns kvar, men då blir det pionjärer i utförsåkning och hemskheter istället. Förstår ni? Det är det vi ser i det här landet. Men det ska gå tillbaks. Vi ska dra alla de Abrahams källor som fyller stenar och kastar stenar i det här landet. De ska börja välla igen stenarna, otukten, all synd, all skam och skuld är placerad på Jesu Kristi kors. På nytt och på nytt så att det blir befrielse och upprättelse av människor i det här landet. Då kommer källorna välla och ett pionjärskap innan han kommer åter nytt i det här folket. Amen.